Nu lämnar en parlamentarisk kommitté över ett förslag till justitie och migrationsminister Morgan Johansson om att förbjuda deltagande i rasistiska organisationer. Detta för att man menar att konkreta åtgärder måste vidtas mot organiserad rasism i Sverige. Men med mig för att kommentera detta har jag då Dick Eriksson som är chefredaktör för Samtiden. Välkommen Dick! Tackar! Kan du berätta lite om det här förslaget? Ja, det är en utredning som har suttit i två år och eh, tittat över den här möjligheten då att och, förbjuda organisationer som anses vara rasistiska. Men de har inte kommit fram till något eh, enat beslut. Finns det några problem med ett sånt här förslag? Då? Ser du några? Ja, precis, Och det, det är därför eh, kommittén är splittrad. SOSarna vill ju gå fram med att förbjuda eh, det man kallar då rasistiska organisationer mm. medan Moderaterna och Kristdemokraterna eh, vill gå fram med att deltagarna, alltså individer som deltar i, i organisationernas eh, arbete ska kunna straffas medan Sverigedemokraterna, Liberalerna och Vänsterpartiet inte vill ha någon sån här lagstiftning. Och Vad ser de som problemet här? Jag kan tänka mig att det finns vissa frågor om vad det innebär rasistiskt till exempel? Ja, precis. Alltså, det finns ju i Sverige redan eh, lagar, hets mot folkgrupp och annat som är förbjudet och vi har enligt rättspraxis så är det ju individer som begår brott som ska straffas, inte kollektiv och det, det, det innebär Eh, stora problem att, att eh, eh, försöka döma hela kollektiv. Och vilka kan påverkas av en sån här lagstiftning tror du? Ja, det beror ju på vem som tolkar ordet rasistiskt. Mm. Om man ska titta på vänsterextrema tidskriften ETC där Henrik Arnstad uttalar sig så menar han ju att alla som röstar på Sverigedemokraterna är rasister. Och, och Får han tolka den här lagen då ska ju alla som röstar på Sverigedemokraterna bestraffas. Ja, Det blir ju en tolkningsfråga. där. Men tror du att det finns en chans att den här, det här laget kan bli verklighet? Nej, jag tror inte det. Just anledningen av det anledning av hur man ska tolka eh, ordet då, rasism, och För det andra så har vi som sagt vad redan, och det finns en stor uppslutning kring det, att det ska vara förbjudet att hetsa mot folkgrupp. Och därmed har vi redan en lagstiftning och som är riktas mot de som verkligen gör det och inte eh, större kollektiv. Tack så jättemycket Dick för att du kunde vara med mig och kommentera detta idag. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks.